Du når MPÖ antingen via en direktlänk eller via ett system som har länken inlagd, exempelvis ett journalsystem. Sök fram den patient du vill ha information om genom att ange patientens personnummer. Klicka på Sök. Om samtycket i sammanhållen journalföring inte redan finns registrerat måste detta göras i nästa steg. Ange om samtycket gäller bara jag eller all behörig personal på vårdenheten. Ange hur länge samtycket gäller. En vecka eller till och med. Ange datum. Samtycke som gäller läkemedelsförteckningen, det vill säga uthämtade läkemedel från E-hälsomyndigheten, ska också där registreras om det inte redan är gjort. För tillgång till E-hälsomyndighetens läkemedelsförteckning krävs att du har behörighet till den genom en personlig förskrivarkod eller att du är sjuksköterska med gruppförskrivarkod. Om du inte har det så visas inte alternativet. Ange om samtycket avser Inte alls, Bara den här gången, det vill säga engångssamtycke, eller Tills vidare. Engångssamtycke kan ges till samtlig hälso och sjukvårdspersonal som har behörighet att ta del av läkemedelsförteckningen. Tills vidare samtycke för läkemedelsförteckningen kan endast ges till hälso och sjukvårdspersonal med personlig förskrivarkod. I nödsituationer, då patienten är oförmögen att ge sitt samtycke och du bedömer att informationen har stor betydelse för patientens vård, kan du klicka på den röda knappen Nödöppning. Här på sidan för registrering av samtycke finns även länkar till kort information kring samtycke, sammanhållen journalföring, läkemedelsförteckningen och om nödöppning.